Hon är en modig tjej, man kan kalla henne för lite halvt galen ibland skulle jag nog kunna säga. Hennes äventyr är fyllda av utmaningar, passion, mod och även kanske lite rädsla ibland. Nyligen kom hennes bok, otroligt högt och extremt djup. En fantastisk bok och inte bara att den är bra text utan väldigt vackra bilder. Välkommen hit, Annelie. Tack så mycket. Du, när började din äventyrs... Alltså, när förstod du att du var så där galen? Men alltså att du gillade de typerna av utmaningar? Jag har ju en teori om att alla barn är äventyrare. För då är ju allting nytt, allt är spännande, man är nyfiken på sin omgivning. Och så trivdes jag väldigt bra i skogen, i havet och i bergen. Och så har det fortsatt. Sen har jag alltid haft en dragningskraft liksom till extremer. Jag älskar när någonting är högt och när det är djupt. Så jag klättrar högre och högre och dök djupare och djupare. Och så kallades jag för äventyrare. Men om du säger då att barn är äventyr, då gör man ju massor med små äventyr. Men vilket skulle du säga var ditt första riktiga äventyr? Ja, det skulle nog vara när jag fick ett cyklop av min pappa. Och såg den här vackra världen under ytan, för det är en helt annan värld. Och det var spännande att börja upptäcka den. Mm. Men var det mycket med pappa som du gjorde dina små äventyr? Ja, det kan man säga. Han är ju absolut en förebild. Sen är ju inte han samma risktänk som jag har. Och vad säger han om, vad sa han om det i början? Eller han säger fortfarande till mig att vara försiktig. Ja. Och att det är när man minst väntar det, det är då någonting kan inträffa. Så jag är försiktig hela tiden. Men var det havet som var det som drog mest i början? Nej, det var nog bergen som lockade mest i början. Och då jag började klättra när jag var 14 år. Men då var det mest sportklättring och klippklättring och sen blev det berg. Mm. Men sen blev det också fridykning. Vad var det som fick dig att våga dig på det? Jo, för jag höll på med apparatdykning först. När man dyker med lufttuber och regulator. Och då är man ju ganska begränsad av den här utrustningen. Man kan inte gå upp så snabbt, man måste röra sig långsamt. Och sen såg jag filmen Det stora blå. Och då när jag såg den här ensamma lilla personen som bara försvann ner utan utrustning så kände jag att det är det där jag vill göra. Just frihetskänslan, det har alltid varit en dragningskraft. Men är det inte, finns det ingen rädsla i det? För det är ju så otroligt många parametrar som kan, alltså det finns ju rätt mycket som kan gå fel. Under ett fridyk så är det inte så mycket som kan gå fel. Och det handlar faktiskt mer om en lättnad än en rädsla. Bara släppa ytan, liksom bara forsa ner. Men jag tänker på tryck och du ska hålla andan. Och det som, du ska upp tillbaka. Om någonting händer där nere med kroppen så är det ju en bit upp. Mm. Och det är därför man ökar lite i taget. Jag började göra 10 meter, sen 12 och sen 15 meter. Och så tränar man ju upp sig. Mm. Men just det här med att hålla andan, det gäller man ju att träna. Precis. Hur gick du tillväga när du tränade upp det? Då såg jag ju pappa låg liksom på stranden innan vi skulle i och dyka och gjorde så här andningsövningar. Så jag apade efter honom lite grann. Och sen gick jag en kurs ganska snabbt för jag ville lära mig mer. Mm. Och det är faktiskt så att alla kan lära sig att hålla andan 3-4 minuter utan någon speciell träning. Du skulle kunna lära dig om du gav mig en kvart. Så kan jag ge dig alla tips för att hålla andan. Då stannar jag kvar efter jobbet en kvart. Okay. För det. Där vill jag det. Men hur länge kan du hålla andan? Jag kan hålla andan 6 minuter. Det är sjukt länge. Ja, det känns länge också. Men då är man så himla avslappnad och pulsen går ner. Så det är mer som en meditation faktiskt. Andhållningsträning. Ja, där har man inte riktigt hamnat där. Men det är otroligt fascinerande. För sen tog du också världsrekord. Ja. Hur långt kom du? 126 meter. Mm. Det är... Alltså jättedjupt, det känns det nu det också faktiskt. Ja, det är jättedjupt. Men då är det lite grann så att man tänker att saker och ting kan gå fel. Och det gick ju faktiskt lite tokigt förra året. Mm. Vad var det som hände? Förra året försökte jag slå världsrekord i en annan disciplin där man simmar ner och simmar upp. Och då när jag var på väg ner så drog jag till lungorna lite längst ner. Och då fick jag en så kallad lungsqueeze, vilket innebär att lungorna inte tog upp så mycket syre. Och då på vägen upp så hade jag inte samma syretillförsel och då svimmar jag på ungefär 20 meters djup. Och vad händer då? Då så finns det säkerhetsdykare här och de drar upp mig till ytan. Och när jag kommer upp till ytan så blåser de på mitt ansikte och klappar mig i ansiktet och börjar prata med mig. Och då börjar jag andas igen efter ungefär 30 sekunder. Men vad minns du själv av det som hände? För det såg ju lite otäckt ut. Det ser fruktansvärt ut. Det ser ut som jag dör. Och det så ser ut för alla utanför. Men i min upplevelse så simmar jag, tänker jag är på väg mot ett nytt världsrekord. Och sen plötsligt så börjar jag drömma. Och då har jag svimmat. Så fortsätter jag drömma. Jag märker inte när jag drar upp mig. Jag märker inte att jag är på ytan. Först när jag vaknar till så var jag, oj, vad händer nu?
Men har det skrämt dig någonting sen inför det här med alltså, att fortsätta med fridykning? Eller? Nej, ja, det skrämde mig inte. Snarare så var jag ju lite orolig för mina lungor, för de var ju skadade. Det tog några månader innan de blev okej igen. Mm. Men vill du tillbaka och är du tillbaka i vattnet igen? Och jag är tillbaka i vattnet, fast nu är jag där med djur istället. Jag har fridykt med hajar och jag ska fridyka med mantor. Och i januari ska jag till Antarktis och fridyka med pingviner och sälar och valar. Det ser jag fram emot. Det blir något helt annat, då är du inte ensam. Nej, precis. Då har ju djuren där och andra fridykare. Ja, men såklart. Mm. Men just det här också, sen har du dina toppar som du ska upp på. Ja, precis. De Seven Summits. Ja, precis. Mm. Du har ju varit på fem stycken av dem. Ja, och på Mount Everest. Vilka är det du har kvar? Jag har kvar Karstens pyramid på Papua Nya Guinea och dit ska jag i november. Och sen ska jag till Mount Vinson på Antarktis i januari. Vilken är det man anser är den tuffaste? Everest, helt det är, klart. Det är den är ju högst. Jag pratade med min son om det här om dagen faktiskt, för han tycker det är så fascinerande med att nå såna toppar och vilken som var farligast då. Och då kände jag, men som förälder då, jag tänker dina föräldrar, de är inte alltid oroliga när du åker iväg. Numera är de mer säkra och trygga, för de vet att jag är inte dumdristig. Nej. Alltså du har inte den, men ändå när det sånt händer som du gjorde sist. Så att du liksom ändå, att det hände det här med lungorna, så blev det ju ändå ett orosmoment. Det kan ju ändå, även fast du är väldigt duktig på det du gör, så kan det ju hända. Och det vet de ju. Ja, precis. Ja. Men sen också tänker jag så här, du föreläser, du pratar om det här att man blir modigare och så. Mm. Vad föreläser du, alltså vad är det du kan säga till andra? Att man behöver faktiskt inte vara så modig, utan jag tror att det enda man behöver är nyfikenhet. Alltså man går tillbaka till den här lite barnsliga nyfikenheten och har den som inställning. När man går in i möten, när man provar nya saker eller sådär. Mm. Då blir det allt mer spännande. Men är du rädd någon gång? Jag är rädd. Jag kan ju känna rädslan inuti mig. Men då blir det så här, okej, nu är jag rädd. Och då vet jag att okej, nu är det någonting som jag måste fokusera extra mycket på. Så det är ju en bra varningssignal. Men sen låter inte jag rädslan hindra mig längre. För jag är höjdrädd, jag har varit rädd för vatten i ögonen och för alla möjliga småsaker, men min största rädsla jag har kommit fram till, det är att jag, när jag är gammal, kommer ligga på en dödsbädd och tänka, nej, varför gjorde jag inte det där? Och sen kanske tänka, och räcka upp handen och fråga, ursäkta, får man prova igen? Och sen hon säger, nej, det får du inte, du har den här chansen liksom. Så därför, det är väl ingen rädsla egentligen, för jag gör ju det jag vill göra. Ja. Men jag tror det viktigaste är att inte vänta och inte låta rädslan hindra en från att göra. Men för många blir ju rädda när man får barn. Att man så här, ja, jag har hört det. Ja, det gör ju att man har känt ett ansvar. Att det får inte hända mig någonting för barnet. Eller så skyller man på det för att man inte får rädda kanske. Eller så blir barnen rädda också. Ja, men precis. Mm. Ja, och sen så går det där. Ja. Men